شالوم شالوم بلوصات بيتسب እግዚአብሔር አምላኽ ከመይ ጸኒሕኩም هيسن جس فشاملين جس فريد ورمير ሎሚ ድማ ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም ሒዝናልኩም መጺና ኣለና ويدها في كوميتمنت بروجرامات بستا أودت فدن بستا داغن ሎሚ ንካፈሎ ቃል ኩሉ ግዜ ሓደ ኩኑ ዝብል እዩ och dagens ord det är var alltid samma personer. ከመይ ህይወትኩም ብሩኻት Hur är era liv? ሰባት ከመይ ይርድኡኹም Hur är det folk uppfattar er? ኣብ ህይወት ክሳዕ ክንደይ ኢኹም ትለዋወጡ Till vilken nivå är det ni förändras i livet som ሓደ person? ዝኾነ ባህሪ ኣለኩም ዶ Har ni en och samma karaktär och personlighet? እግዚአብሔር አምላኽ ካብቲ ሓደ ዝፍለጠሉ መንገዲ ሓደ አምላኽ ምዃኑ እዩ Det enda sättet som vi kan känna igen Gud det är att han är en och samma. ቃል ኣፍኩምን ሓሳባት ልብኹምን ሓደ ድዩ Är era ord och era hjärtas tankar samma? ቃልኩምን ግብርኹምን ሓደ ድዩ Är era ord och era handlingar detsamma? ሪኹም እግዚአብሔር ጽቡቕ ዝኾነ ባህሪ ካራክተር ክህልወና ደሊ Och det är för att Gud, vår himmelska fader, hans längtan är att vi ska ha en bra karaktär och personlighet. ካብቲ ሓደ ኣባና ክሪኦ ዝደሊ ግን ሓደ ምዃን እዩ Och en av de sakerna som han vill se i våra liv det är att vi är en och samma personer. ዘዳግም ምዕራፍ 6 ጥቕሲ 4 ከም ዝብል Och vi går till 5 Mosebok kapitel 6 vers 4. ወእስራኤል ስማዕ እግዚአብሔር ኣምላኽካ ሓደ እግዚአብሔር እዩ Det står: Hör Israel, Herren vår Gud, Herren är en. ሪኹም እግዚአብሔር ኣምላኽ ካብቲ ሓደ ዝፍለጠሉ መንገዲ ሓደ ኣምላኽ ምዃን እዩ En av dem som man kan känneteckna Gud det är att han är en och detsamma, han är en. ንሕና ከዓ ደቂ ኣምላኽ ኢና Och vi är Guds barn. ስለዚ ሓደ ዝኾነ ባህሪ ክህልወና ጽቡቕ እዩ Så det är viktigt att vi har en och samma personlighet, karaktär. ዘይተለዋወጥቲ ክንከውን ጽቡቕ እዩ Det är viktigt att vi inte hela tiden förändras. እንብሎ ንነብሮ ክንከውን ኣገዳሲ እዩ Det är viktigt att vi blir personer som lever det vi säger. ባህሪና ክባላሾ የብሉ Vår karaktär behöver inte förstöras. ካብቲ ኣዝዩ ጽቡቕ ካራክተር ድበሃል ሓደ ዝኾነ ካይዳ እንተደኣ ኣለና እዩ Om man kan säga att man har en bra vandring det är när man har en bra karaktär. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ዕብራውያን 13 ጥቕሲ 8 Och om vi läser i Hebreerbrevet kapitel 13 vers 8. ኢየሱስ ክርስቶስ ትማልን ሎምን ንዘለዓለም ንሱ ኢሎ Det står: Jesus Kristus är densamme igår, idag och i evighet. ትማልን ሎምን ንዘለዓለም ንሱ እዩ Igår och idag i evighet han är detsamma. ሪኹም ኢየሱስ ትማልን ሎምን ንዘለዓለም ኣይቀየርን እዩ Jesus Kristus förändras inte idag, imorgon eller för evigt. ንሕና ከመይ ኢና ብሩኻት Men hur är vi? ትማልን ሎምን ሓደ ዲና Är vi samma person som vi var igår idag? ሎምን ጽባሕን ከዓ ሓደ ዲና ንኸውን Kommer vi vara detsamma idag och imorgon? ወይስ ተቐያየርቲ ኢና Eller förändras vi? ኖ ከምኡ ዓይነት ባህሪ ክህልወና የብሉ Det är inte bra att vi har en sån personlighet. መታን ከኣምንኹም ሰባት ዘይተለዋወጥቲ ኩኑሎም För att folk ska kunna lita och tillit till dig behöver du vara en person som är detsamma. ካብቲ ሓደ ንዲያብሎስ ናይ ክብሪ ስፍርኡ ዘሕደጎ ተለዋጢ ስለ ዝኾነ እዩ En av de orsakerna som gjorde att djävulen blev den han blev, som tog ner honom från den härligheten han hade, det är att han förändrades. መጽሓፍ ቅዱስ ትንቢት ሕዝቅኤል 28:15 ከም ዝብል Om vi går till Hiskel kapitel 28 vers 15. ካብቲ እተፈጠርካላ መዓልቲ ጀሚርካ ክሳዕ እቲ ዓበሳ እተረኸበካ ጊዜ ብመገድኻ ፍጹም ነበርካ ኢሉ Det står: Du var fullkomlig på alla dina vägar från den dag då du skapades till dess att orättfärdighet blev funnen hos dig. እዛ ፍጹም ነበርካ ትብል ዘላ ዘይትልወጥ ነበርካ ማለት እዩ Den här där det står fullkomlig, det betyder där att man var en och samma person. ነገር ግን ልቡ ምስ ተለወጠ ዓመፃ ምስ ኣተዎ Men när hans hjärta förändras, orättfärdigheten kommer in och blev funnen hos honom. ቀፂሉ ከም ዝብል ብብዝሒ ነግድኻ ውሽጥኻ ብዓመፃ መለአ እሞ ሓጢኣት ገበርካ ስለዚ ኣታ እተጽልል ኪሩብ ካብቲ ከረን ኣምላኽ ከም ርኩስ ደርቤኹኻ ኣብ ማእከል እቲ ኣእማን ሓዊ ኸኣ ኣጥፋእኩኻ Och det står så här i vers 16: Genom din stora handel fylldes du med våld och syndade. Därför drev jag bort dig från Guds berg och förgjorde dig, du beskyddande kerub, mitt bland de gnistrande stenarna. ሪኹም ዘይተለወጠ ከሎ ኣብ ናይ ክብሪ ስፍርኡ ነይሩ ምስ ተለወጠ ምስ ተቐየረ ግን ዝነበሮ ናይ ክብሪ ስፍራ ይግዲፍዎ Här ser vi innan, när han var en och samma person så levde han i härligheten, men när han började förändras så förlorade han det. ሪኹም ብዙሕ ጊዜ እግዚአብሔር ኣምላኽ ዘዳለወና ስፍራ ንጎርፎ ስለተለወጠ ስለ ዝኾንና እዩ Många gånger anledningen varför vi lämnar den platsen som Gud ger oss det är för att vi förändras. ቤተ ክርስቲያን ዘዳለወትልና ቦታ ሚስ ንገብሮ ስለ ንልወጥ እዩ Varför ibland vi kan missa de platser som församlingen öppnar upp för oss, det är när vi förändras, det är för att vi förändras. ከም ምእመን ክሳዕ ክንደይ ኢኹም ንቤተ ክርስቲያንኩም ዘይተለወጥቲ
som troende som är församlingsmedlem, till vilken nivå är ni att ni är en och samma till församlingen? ክሳብ ክንደይ ቤተ ክርስቲያንኩም ተኣምነኩም? Till vilken nivå kan er församling ha tillit till dig? ከም ኣገልገልቲ ክሳብ ክንደይ ኢኹም ንቤተ ክርስቲያንኩም ንመራሕትኩም ዘይተለወጥቲ? Ni som är tjänare, till vilken nivå är ni att ni är detsamma mot era pastorer, era ledare och församlingen? ምልውዋጥ ስናይ ኣምላኽ ባህሪ ይኮነን ዲያብሎስ ዘምጽኦ ካይዳ እዩ። Att förändras, att ändra hela sig, det är inte Guds väg, det är inte Guds det som har öppnat upp till det är djävulens handling. ንኣዳምን ሔዋንን ኤዶኖም ዘግደፎም ስለ ዝለወጦም እዩ። Varför den som fick dem att lämna Eden, det var att det för att han ändrade deras tankesätt. ዳስ ዋይ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ዘዳለወልኩም በገልገልትኩም ጽቡቕ ዝኾነ ኦፖርቹኒቲ ከይትጥቀሙሉ እንተደኣ ደሊ ጸላኢ ከም ትልወጡ ንዕኦም ይትገብረኩም። Och djävulen använder samma taktik emot er, eftersom för att ni inte ska gå in i det som Gud öppnar upp för era pastorer för att hur ni ska tjäna honom genom att ändra er inställning gentemot dem eller församlingen. ኣምላኽ ንህይወትኩም ዝረኣዮ ዕቤት ከይተኣትውዎ እንተደኣ ደሊ ከም ትልወጡ ይትገብረኩም። Om djävulen vill att ni inte ska gå in i det fulla potentiella som Gud har öppnat upp för era liv, det är för att han börjar ändra era inställningar i era liv. እንተደኣ ትማሊ ቤተ ክርስቲያነ ይባረኸላ ነይረ ከም ቤተ ክርስቲያነ የለን ትብሉ እንድሕር ነይርኩም ኮንኩም ሎሚ ደኣ እንታይ ኮንኩም ጎቢስኩም ዲኹም ንቤተ ክርስቲያንኩም ትጥስእዋ ዘለኹም? Så exempelvis om gårdagen du sa alltid min församling är min plats där jag har vuxit upp, det är min församling, det är där jag ska stå fast i. Vad är det som har gjort att du har förändrats nu som du börjar få högmod och säga att du är bättre än den? ዲኹም ካራክተርኩም ይባላሸሉ ማለት እዩ። Det betyder att din karaktär håller på att förändras. ክትከስሩ ኢኹም። Det är ni som går i förlust. ስለዚ ዘይምልዋጥ ሕሸኩም። Så då är det bättre att vara det samma person. ከምታት ማለት ትሕት ትብልዋ ዝነበርኩም ትሕት ተበልኩም ሕጂ እውን ሕሸኩም። Så som gårdagen när ni var ödmjuka, det är bättre att fortsätta på den vandringen. ምክንያቱ ታትማሊ ዝጠቕመትና ጎደና ሎሚ እውን ክትጠቕመና እያ እሞ ኣይንግደፋ። Och det är för att den som vägen som vi gick som hjälpte oss gårdagen kommer fortsätta hjälpa oss idag. Så låt oss vara detsamma. ንዝኣመንኹም ኣዕሩኽትኹም ኣይትለወጡ። Förändra er inte bland dina vänner som har tillit till dig. ንዝኣመንኹም መራሕትኹም ኣይትለወጡ። Och förändras inte över dina ledare som har tillit till dig. ንዝኣመንኹም ስራሕኩም ኣይትለወጡ። Förändras inte till dem er arbete som har gett er arbete i tillit. ተለዋዋጢ ሰብ ምዃን ካብ ክብሪ ይሰግድለካ። Att vara en person som förändras hela tiden i karaktär, det tar ner ifrån härligheten. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.